Hej och välkomna! Vi förlänger vår sändning som ni märker på webben. och vi har fått in väldigt mycket frågor. Förutom att jag har kvar Anna här, som satt och satt pratade om sin bok Generation X förlåt, Generation Ego, så jag har jag bjudit in också Fanny Marell som är socionom och legitimerad psykoterapeut. Vi har fått in en hel del frågor kring just syskon. Men om vi bara, eftersom vi just pratade om den här generationen som verkar som målinriktad... Det finns mycket psykisk ohälsa bland just den här åldersgruppen. Du har beskrivit den, Anna, med från ungefär 15 till 30 år. Så det var lite intressant att höra Fanny, vad du, hur du reagerade när du lyssnade. Men jag tänker att vi, det, det är spännande också utifrån den intervjun du hade innan med den här kvinnan som har skrivit böcker om Kinas Jaha. utveckling. Alltså att, eh, vi är i ett, en utveckling i vårt moderna samhälle som är eh, väldigt omvälvande som vi inte pratar speciellt mycket om, och som gör väldigt mycket med vår familjekonstellation. Mm. Att bara sedan 40-talet har det hänt otroligt stora saker med kvinnor som går ut på arbetsmarknaden, blir självständiga ekonomiskt. Så att det vi kallar för familj idag, det heter familj, men är något helt annat som mm. bygger på helt andra premisser. Och Vi försöker fostra våra barn på helt nya sätt, med demokrati och liksom medbestämmande. Och det, det är nog väldigt gott, men det är också väldigt svårt. Mm. Nu visar den här senaste Pisa-undersökningen som vi pratade om att, att inte ens det här med problemlösning och digital problem som man trodde verkligen var det som svenska ungdomar var väldigt bra på... Där fick vi också en liten kantstötning i vår självbild, tror jag, i Sverige. Och det är ju det är intressant. Jag vet inte, Anna, vad du reagerar på det där resultatet. Nej, jag kände bara att, ja, att det var så jag tänkte att det kanske också var. Liksom. Mm. För att liksom, grundproblemet, som jag förstår det, eller vad man verkligen skulle kunna göra åt där, det är att följa, att helt enkelt ha mer tålamod. Mm. Alltså att följa barn i deras processer och inte vara hela tiden så målfixerad. Mm. Och det, och, ja, det spelar ingen roll vad det än handlar om. det är läsförståelse eller problemlösning. är liksom, De måste ju fortfarande ha lugnet och tålamodet. Och mm, kanske att det ska få ta lite tid. Och mm. kontinuitet, vilket ju är nästan obefintligt mm. i vårt samhälle. Mm. Och, och relation. för det är ju också det är också här Med de här stora samhällsförändringarna som vi har när kvinnor har gått ut på arbetsmarknaden och så, så har ju barn fostrats mer och mer i förskolor och skolor. Mm. och Grupperna blir större och större, barnen blir större och de vuxna blir färre och färre. Och Vad gör det med barns förmåga att relatera? Mm. Vad gör det med barns... Sammanhang! De är väldigt nya, väldigt annorlunda. Om vi tittar på syskontemat som vi har här. också, De här går ju lite grann ihop. För det, Syskon kan ju både vara trygghet och otrygghet, konkurrens Absolut. Och ett sätt att lära sig att arbeta i grupp eller samarbeta. Det har kommit en hel del frågor här. En fråga lyder så här. Jag är äldst i en syskonskara på tre. och har alltid känt mig skuffad av mina småbröder, särskilt mellanbroden. Det här är en kvinna som heter Melina som skriver. Som ställde ett med när vi var små. Nu är vi vuxna och alla har barn och familj. Men så fort vi ses allihopa så känner jag att vi glider tillbaka in i våra roller. Och jag blir väldigt ledsen. Kan terapi hjälpa? Måste alla tre vara med och undrar hon. Eller räcker det med mig och mellanbroden? Det är kanske är honom hon har mest problemet. Jag tror definitivt att terapi och familjeterapi kan vara till hjälp i de här lägena. Mm. Och jag, tror, jag tror att det skulle vara önskvärt att alla syskon var med, eh, kanske också deras partner. Eh, för ofta de här mönstren är man ganska många med om och skapa. Mm. Sen så kan man säkert gå bara hon och brodern också men mm. ofta när det finns andra med som kan vara med både att och beskriva hur situationerna uppstår men också hjälpa till att lösa mm. dem. Det är ofta svårt att lösa en situation helt själv, och ofta kan man ha hjälp av dem runt omkring. En. Mm. Eh, kan man pressa någon att gå med i familjeterapi? Hur blir det? Det är en följdfråga här. Jag tror att det är, faktiskt det är ganska vanligt eh, att man övertalar någon, ja, En vill mer än den andra, ja, eller? Många gånger i parterapi så är det ju ofta kvinnor som mm. släpper med sig sin lite motvilliga man, mm. och där blir det ju också någonting dena som terapeut att faktiskt se att, att han faktiskt kommer, även om han är tveksam. Eh, och att som terapeut hjälpa båda att bli bekväma. Mm. Jag tänker också det här, med att, eh, nu, det här med problemlösning. Då tänker man att syskon är väldigt bra då att använda sig av för att lära och lösa problem. Men det verkar inte heller som det hjälper till i de här Pisa-resultaten. Mm. Nej. Alltså, jag tror säkert att syskon är jätteviktigt apropå att lära sig vara i grupp. men jag tror framförallt att relation med vuxna och förebilder... Mm. Även om syskon också kan vara det, så är det fortfarande barn. Mm. För I din bok så får man en känsla av att föräldrarna är ju en del av den här problemet som den här generationen ego har. De ringer till skolan och, och inte så inte att de säger, hur kan jag hjälpa mitt barn att lära mer? utan istället ja. det är fel på betyget. Ja, Jag vet. undersökningarna som undersöker vad som gör en skola bra de säger att om lärarna och föräldrarna samspelar, så lär sig barn mer. Mm. Men, och ju mindre medbestämmande barn och föräldrar har, på skolan desto mer lär sig barnen också. Mm. Så att, Det har, där har det blivit väldigt konstigt att föräldrarna istället står med sina barn mot läraren. Mm. Lärarna kallar det curlingkören. Ringer. Nu mm. ringer mm. Alltså, De kunde ju ha också sagt till sitt barn att läsa läxan. kanske mm. Redan långt innan så hade ju själva det dåliga betyget aldrig uppstått. Mm. Det, det här är också en del av den nya familjebildningen. Mm. kanske som att Föräldrarna har inte samma roll som tidigare. Nej. Den är helt ny, mm. eh, när kvinnor också är ute och arbetar. Och, och institutionerna har mycket större ansvar för barns uppväxt mm. och barns fostran. Och vilket ansvar har de? Vilket ansvar har föräldrar? Eh, som, som blir väldigt otydligt mm. och kanske inte så bra för barn alltid. Mm. Hur, utan att säga för den så skulle att kvinnor ska tillbaka hem och inte ut på arbetsmarknaden. Men det är, det är nytt och vi behöver hitta former till samarbete mm. mellan skola och föräldrar. Hur kan man gemensamt ta ansvar för våra barn? Om man bollar tillbaka igen till syskon så tänker jag att man har fokuserat förr var det väldigt mycket. Beroende på vem man blev, berodde på hur man blev behandlade av sina föräldrar. Mm. Nu börjar man titta på hur man var i syskonskaran. Mm. Kan du se också där någon skillnad? Att den här auktoritära föräldern har kanske in finns inte på samma sätt. Mm. Utan det kan ju bli Man överlåter det kanske lite grann till syskonen. Det finns en hel del skrivet om det här. Att förr så var det väldigt förbestämt vad man blev. Min förälder var bonde, jag blir bonde, jag kommer ta över gården. Mm. Nu har vi ett helt annat budskap till barn. Du blir vad du vill. Du kan välja mm. precis vad du vill. Och Det är inte riktigt sant. För Vi föds med lite olika förutsättningar och begåvning. Och det där... Det där valet blir också en väldigt tung belastning. Att om du inte blir vad du vill så är det ditt eget fel. Mm. Du är inte fostrad i en släkt där alla blir bönder. eller vad de nu mm. blir. Så vad det här, det här är en ganska stor fråga. Mm. Och det finns ju mycket reaktioner nu på generation ego här att mm. de där ungarna är så egotrippade och bara bryr sig om sig själva och inte så stor förståelse. Många är arga också på den här generationen ja, som tar vet, mycket så... plats. Och... Men jag måste säga att barn uppfostrar väl inte sig själva. Det finns... Någon måste ju börja ta ansvar här och jag skulle säga att ju mer, ju längre man har funnits på jorden och ju mer makt man har desto större ansvar har man väl. Så att Vem är egentligen som är skyldig? här i så fall? Men Möter du det här ilskan på de här som tar som plats och bara bryr sig om sig själva? Ja, visst. De, de är ju, väldigt många är ju helt chockade liksom över hur, hur de beter sig. Och jag har jag pratat med arbetsgivare som ska mm. då ta emot 20-åringar som säger... Ja, de kom och sa att eh, fasta arbetstider passar inte mig. Nej, okay, men Det passar liksom ingen. så att, Ska du ha det här jobbet mm. så är det fasta arbetstider som gäller. Mm. Alltså de har en bild av att de just kan välja och välja och välja och den bilden har de ju fått någonstans mm. ifrån. Och det måste man ju säga är ju vårt så att säga valfrihetssamhälle är ju också ganska stressande. Mm. För då ska du hela tiden välja vem, var du ska vara, vem du ska vara. Och väljer du fel då är, då är du en loser. Mm. Då har du förlorat mm. och det är jätteobehagligt. Och det blir väldigt personligt för det blir dina val. Och mycket lägs på en själv. Är det ja. det orsaken till att många mår dåligt tror du? Det är säkert en av dem. Jag tänker att mm. det är många, många det olika variabler. Emot och... Nej, Det blir väldigt mycket ditt personliga misslyckande mm. alla dessa val som du behöver göra mm. från väldigt tidigt att välja inriktningar i skolan och väldigt tidigt välja, välja specialinriktningar mm. med mera. Mm. Och att, att föräldrar är betydligt längre bort än vad mm. de var förut. Fast, de, fast vi tror kanske att vi är väldigt närvarande. Mm. Ja. Men jag tänker att när man är borta på jobb så, så mm. är det ju inte riktigt så. Nej. Det är en väldigt stor skillnad hur det är idag mot på 40-talet. Mm. Där är en fråga igen. Med, som handlar om syskon. Min syster är så kritisk mot min mamma. alltid varit. Jag har nyligen blivit mamma och känner att jag har mer förståelse för hur mamma har agerat. genom jag tycker, hon, jag tycker hon är och, eh, min syster här, gnällig. Hur ska jag få henne att sluta klaga? Mm. Syskon som kritiserar varandra det verkar vara ett känsligt kapitel. Ja. Alltså när, man, när man växer upp med samma föräldrar så betyder ju inte det att man uppfattar situationen på samma sätt. Mm. Man är ju också olika personer. Eh, och där kan man väl behöva få en lite ökad förståelse för varandras perspektiv. Så. Det är kanske inte är den ena som har rätt och den andra som har fel. men man, man upplever Det väldigt olika. Mm. kanske bra att prata utifrån sig själv. Då. Ja bra början oh. men för, för det som kommer in frågor om också är ju mycket att jag kände mig inte lika älskad som mitt, mina syskon mm. eh, hur mycket av det möter du när du träffar människor att man har inte känt att man har fått föräldrarnas kärlek det är klart att, att det förekommer, och, och att det är klart att syskon konkurrerar. Mm. Eh, och Olika föräldrar är lite olika bra på att möta det. Där. Det är ju tabu för en förälder förmodligen att säga att man älskar vissa barn mer än de andra. Ja och Speciellt då om ett barn har det lite bökigt och trassligt. Mm. å så, så ena sidan kan ett sånt barn få väldigt mycket uppmärksamhet på bekostnad av ett barn som klarar sig ganska bra. Mm. Eh, och Ibland kan ett barn som får uppmärksamhet av de skälen också få både mycket skuld och känna sig ganska misslyckat. Så det är klart att det blir en del konkurrens. och såna känslor mellan Hur mycket syskon. bär man med sig av det livet sen, att man kände sig oälskad eller mindre älskad? Än sina syskon? Det beror nog väldigt mycket på hur man har hanterat det. i familjen. Mm. Jag tror att det finns nog inte en familj där inte såna känslor dyker upp. Mm. Och sen beror det lite på hur, man, hur, hur mycket man kan prata om det och mm. sätta ord på det. Och vad man gör av det liksom. mm. Min, mina yngsta bröder är 16 respektive snart 14. Och de är värre än hund och katt var enda dag handlar det om att trycka ner varann och de kan bli riktigt elaka mota två i vilket läge ska mina föräldrar söka hjälp utifrån och vart vänder de sig Vi runt omkring börjar bli rätt trötta på det här jag som stora syster blir jätteläsa nu att se dem så här Det är en ganska jobbig situation förmodligen för den här systern att stå mm. lite plats för henne förmodligen Ja mm. Så de skulle säkert kunna vara hjälpt av samtal. Det är kanske är mm. bättre att gå tidigare innan det behöver bli att någon uppvisar symptom eller mm. trasslar så Fast att det blir Att Det är rätt vågsamt. mycket begärt av, en, av en, ett, ett av syskonen som ska gå utanför familjen den åldern Absolut. Mm. Mm. skaffa hjälp till familjen. Ja, jag tänker att det, det är väl föräldrarnas ansvar. Sen ibland är det ju så att barn tar det ansvaret mm. genom att gå till en kurator i skolan eller börja skolka sådana... Mm och se till att familjen får blicken på mm. sig. Mm. Det är ju så Hur ofta gör det kliver en kurator tror du in i en familj? så? Det krävs ju rätt mycket. att göra det. Ja, fast Många kuratorer har ju en systemisk utbildning. Många så att för Anna kuratorer... kan det vara bra att gå till någon som kan få, som kan bolla tillbaka till föräldrarna. Absolut. Mm. Och det är inte säkert att föräldrarna förstår och har sett hennes perspektiv. Och att om de får hjälp att se det så kan de göra stora skillnader. Mm. Mm. Vad är ni själva? Vilken ordning Har ni syskon? – Anna? Ja, jag är syster. Ja. Känner du igen dig i bilden av att ta mycket ansvar och vara den som vinner föräldrarnas kärlek på att man är ordentlig? Och tar ansvar? Eh, ja, det, det känner jag igen min syster kanske inte håller med men jag tycker att jag fick ju liksom hela tiden ta jag fick till exempel börja sommarjobba tidigare än hon och så där, men har det varit bra eller hon, dåligt. Det, nu känner jag att det har varit jättebra särskilt när jag har skrivit den här boken för att jag, jag alltså ans, att ta ansvar det ger en också frihet. Alltså är inte vara rädd för jag är inte rädd för att ge mig ut i världen så att säga, mm. och göra saker som jag inte känner till. Mm. Och när du växte upp så kände du att du fick för mycket? Eller? Eh, ja, jag kände, att, liksom, jag kände att det ibland kunde bli orättvist att hon var liten och fick väldigt mycket hjälp och kanske mm. betala, liksom slapp som man jobbar upp på sommaren. Mm. Är det här ja. någonting som du känner igen? Att man, ja, ja. man har sina roller hela livet? Ja, alltså det går ju att ändra. Men det är ju lite trassel med det. Eller man kan ju få jobba på det. Jag är också äldst ja. och har mm. en lillebror som kom undan kan jag tycka många gånger väldigt lindrigt sådär. Mm. Men det är ju sett ur mitt perspektiv. Och jag kan tänka mig att han har lite andra synpunkter mm. på det där. För mm. när man pratar med den ordentlig som jag har gjort här nu under de, de här de intervjuerna jag har gjort, så verkar det som att det finns ett, ett behov av att revoltera mot det där ordentliga. Mm. Känner ni det? Ja, det kan jag känna. Men, nu ska jag säga för Min syster är också väldigt ordentlig och eh, verkligen kastar sig ut i världen. Mm. Så där. Men, eh, men ja, det kan jag känna att eh, ibland så gör man dumma... eller Jag har gjort dumma saker, destruktiva saker mm. bara för att bryta med min bryta egen duktighet. Ja, eller för, för att få en ny kreativ input mm. kanske. Mm. Mm. Ja, jag har nog varit lite struligare <laughs> som tonåring. För att liksom grann sticka hål på den här bilden? eller? Nej, jag, jag tror att jag körde dubbla rejst. Det ena var, var väldigt duktig och prestera i skolan och det andra var att liksom försöka få uppmärksamhet mm. genom att strula. Mm. Mm. Just det. Du, jag är, här är en fråga. Pia skriver, jag är mellansyster men känner det som att jag är den mogna stora syster åt både min yngre och min äldre syster. Vi har ingen bra relation, de hör av sig bara när det är något de vill ha hjälp med och så vidare. Jag har lärt mig säga nej vilket är skönt men jag blir lite ledsen för jag känner att det aldrig finns eller har funnits, no, de har aldrig funnits där för mig. Bryr de sig inte alls om mig, jag vet inte om jag kan säga något till dem. Det som att många går och bär på saker som man inte vågar säga. Mm. Jag tänker att det där är, alltså, ofta har vi människor väldigt mycket fantasier om vad andra tänker. och tycker. Mm. Och tycker. just det där att, att sätta sig ner och prata om mm. det eh, är ganska viktigt. För att Ofta stämmer inte det med andra människors upplevelse upplevelser. Om andra människor får en chans att höra hur man tänker och hur det där blir för de andra så, så finns det ganska mycket hopp om mm. att folk är beredda att göra annorlunda. Mm. I tisdags i, i tisdag eh, går alltså, hade jag just bröderna Luuk, Christian och Martin. Och Där visade det sig väldigt tydligt att den ena visste inte riktigt... Lillebror visste inte mycket han sårade. Mm. I det här fallet så att det kanske är bra. Börjar man prata så blir bilden helt annorlunda, mm. verkar det som. Mm. Att vi har många fantasier om varandra. Mm. Ska vi ta En sista fråga. här. Jag undrar Hur man kan handskas med avundsjuka det är nog rätt vanligt inom syskonrelationer? Båda mina syskon är otroligt framgångsrika inom sport. Självklart är jag glad för deras jag önskar dem här lycka i livet. men eh, jag känner att jag blir osidosatt. När jag var mindre var det självklart att jag blev det och jag var jämt svartsjuk och väldigt arg. Och nu säger hon att jag är mer lycklig för dem men jag känner mig ändå misslyckad och avundsjuk. Jag vill inte vara det. Hur ska jag göra? Tycker inte om bilden av sig själv helt enkelt. Som en avundsjuk, missundsam person. Nej, det låter inte så bekvämt. Nej. Jag tänker att Konkurrens mellan syskon är ju jättevanligt och Det är väldigt viktigt hur föräldrar hanterar det. Att förmedla kärlek till alla barn mm. utifrån deras förutsättningar. Eh, det är lättare ju, sagt än gjort. förmodligen. Jättesvårt, mm. tänker jag, men viktigt. Eh, när man blir så här stor... för Det låter som att det här är en vuxen kvinna. Mm. Eh, så kanske Då har man ju en, en del i att lyfta liksom, ordet själv. Och prata med sina syskon, för det är ju ganska säkert på att den här kvinnan har saker som gör henne värdefull också, mm. även om hon inte presterar inom sport. Avundsjuka är ju ingenting man skyltar med det, det är en full känsla på något sätt. Ja, precis. Skämmigt. Ja, den mm. är ju det, och väldigt vanlig mellan syskon. Mm. Mm. Och det är mycket möjligt att hennes syskon också är på henne över andra saker, att få vara i fred och ha ett eget liv. Och... Mm. mm. Eh... Vi kan väl avslutningsvis bara säga någonting om dem som söker hjälp i den här generationen. Som du har beskrivit, Anna. Mm. Tror du att det är så att det kommer att ändras? Här? För Historien visar ju alltid att det kommer motreaktioner. En en reaktion och så kommer en annan motreaktion. Skolan har varit osidosat länge, För kvinnor har varit ute i arbetslivet. länge. Vad tror ja, du? Det är en relativ fråga. De ja, har varit kom... ute sedan 40-talet, ja, 40 men det är ändå flera generationer som har varit med om det. Men Vad kommer hända härnäst tror du? Vad kommer den här generationen Ego att bli för typ av föräldrar? Alltså, vi håller på med ett väldigt intressant projekt som ibland kantrar lite. Men det handlar ju om fördjupad demokrati. Där män och kvinnor numera allt mer, även om det absolut inte är perfekt, men allt mer är mer jämlika. Kvinnor är inte ekonomiskt beroende av sin man. Vi får skilja oss. Vi får välja att inte ha barn. Och vi försöker hitta demokratiska sätt att fostra våra barn utan aga utan rädsla och i, samtal. Eh, och i och Ibland trampar vi snett, men det är ett väldigt intressant och viktigt projekt. vi mm. håller på med och det finns barnsjukdomar innan det rättar ja, till sig. Mm. det här är svårt. Och vi har inte mm. hållit på så länge. Du säger att det här har ju varit länge, men ja, 40-talet är men, inte nej, så nej, länge. Det är inte så många generationer. Och Anna, det är, är, är du positiv till den här generationen som du har nu penetrerat? Ja, alltså jag känner att det finns hos dem en vilja till förändring. Mm. Och dessutom känns det som att det finns en gryende lust till kollektivism. Man, ändå, mm. man måste ju ändå liksom sluta sig samman om någonting ska förändras. Mm. Och det säger de här som Kairos Future de intervjuar som här framtidsforskare att det finns en sån önskan hos unga att mm. faktiskt gå samman och förändra solidaritet och kollektivism. Det ja. tycker jag också man kan se det finns ju alltid rörelser och motrörelser det är, som tur är. Mm. Och nu har vi ju sociala medier så nu har vi egentligen mer förutsättningar än någonsin för att gå samman. Det började att man, man kan inte bara vara på nätet, man måste vara i verkligheten mm. också tillsammans. Liksom. Ja, spännande frågor. Vi får se det som en utmaning istället för ett jättelikt problem. Det låter mer positivt. Tack för att ni kom hit båda två. Tack, tack. Vi är tillbaka imorgon igen förstås. Då ska det handla om syskonen Herngren.